Iris, ska vi gå in och titta på lyktorna? Iris har ett enda önskemål och det är att köpa polkagrisar. Polkagrisar? Iris, ska vi gå in och titta på lyktorna? Iris har ett enda önskemål och det är att köpa polkagrisar. Polkagrisar? Iris, ska vi gå in och titta på lyktorna? Iris har ett enda önskemål och det är att köpa polkagrisar. Polkagrisar?